Alltid. Ja, jag heter Åke Engblom och kommer från Sundsvall. Åker en Pontiac Parisien från 67 då. Som jag köpte via Mikes Garage från Kalifornien, 04. Väldigt bra brutskick då. Inte hållbar servan och åkt. Vi åker väldigt mycket på Rättvik och till Västerås. Och... Ja, det är tredje år vi är här. Jag tycker det är jättebra. Det var synd på regn i år bara. För de två åren förut har det varit kanonvädra om jag inte minns alldeles fel. Så att, nej, det är jättefint. Det är mycket folk. Mycket fina bilar och moped, dragracing är roligt att titta på. Krans med sin bedömning och det är det. Det är en trevlig träff. God mat och de här och... Nej, det... Nej, det tycker jag tycker det är en bra träff. Ja, det är en vad heter det? Den heter ju Parisien, den här bilen. Och det är ju en, i princip en Catalina som är Kanadabyggd. Och i och med att han är Kanadabyggd så sitter det original skeva strivlina igen. Så det är en två skeva 283. En powerglide-låda och 10-volt bakaxel. När de är Catalina, då har ju Pontiac sina motorer. Om det är 389 och 400 normalt. Men i och med att det är en Parisien då, byggdes på licens i Kanada så sitter det, och de använder skevas drivlina. Ja, det är GM, så det är ju ungefär mycket lik samma grejer, men just den här då är det Impalas hela underred, där jag har chassi så att säga då. Bakaxel, framvagn och motor och låda då. Alla borde vara här, för det är en jävla fest i Gnarv. Jag tycker du är det. Ja. Mycket trevligt. Mycket trevligt, mycket bilar, mycket tjejer, mycket... Allt är bra. Thank you.
Men du, Kjell Anders. Först på morgonen så ser man inte av dem förrän vid fyra, då är de hungrig. Och sen så är det full fart igen fram till kvällen. Så för dig som har familj och vill ha mer familjen så är min samma ord. Men det är inte det vi ska prata om idag. Vi ska prata om Midsummer Nights. Det är den här fantastiska plätt som har blivit stor och pung på våra tre år. Som om inte det här räckte så ska vi busa hela kvällen. Ni ska nämligen få höra Cheer och Meatloaf. Varför jag köpte den här bilen? Ja. För jag voltade med min förra Epa, så då vill jag ha en ny. Volta med en Epa? Ja. Aha, hur gör man då? Jag vet inte, man kör lite för fort kanske. Och så kommer den ner för spacka och så vet man inte vad man ska. Gisa och glid. Jonna igen, hej. Fast du har kört långt, ända från Sundsvall. Ja, det tog länge att köra hit. Tror du aldrig skulle komma fram? Har ni om hur lång tid? 2 timmar. 2,5. Fast vet inte riktigt vad man ska göra här, men... Vi känner ingen. Hur mycket fick du betala för den här då? 24 000. Och vad kostar försäkring på året? Ingen aning. Jag tror det är typ 1500 kanske. Nu gäller det Mid Sweden Nats 2006. Nu drar vi igång med den första fordonet och ser om den prickar rampen. Jajamän, det ser jättebra ut. Detta är den sista stora, riktigt stora bilen med hänsynslöst stormotor. Det kom 500 också, men hela tiden i bakhuvudet så hade vi den här bensinkrisen och... Vi fick ställa om oss i ett annat liv, men passa på att njuta utav brokatinredningen, utav generösa utrymmen, utav jättemotorer ifrån Cadillac Division, det finaste märket utav alla inom General Motors-koncernen. Hur länge har ni ägt den här bilen? Ganska nyss alltså. Ja, vad kul. Ja, så kan det vara. Har ni garage för den här bjässen? Nej, ja, kan vi? Ja, det har vi. Okej, det låter som att vi får trä innan med bladmått, men det verkar gå i alla fall. Okej, domarna är klara, tack så hemskt mycket. Ja, ett av problemen kan ju just vara det här med hur man ska få plats och härbärgera de här bilarna. Men det verkar ha löst sig i det här fallet. Ny på stigen i hobbyn, säger vi välkommen till dig. Välkommen Sebastian, brorsan min. Jävla trevlig fest där, eller hur Sebastian? Ja, tredje år jag är här. Har du andra år för mig? Andra år för mig, jag är lika trevligt varje gång. Ja, trots en liten regnskur så blev det fint till sist. Ja. Men det är samma koncern vi håller kvar vid. Och den där bilen hade en trestegs växellåda, en Turbo 400, en vanlig. Okrossbar låda, kan vi väl döpa den till. Och den här bilen undrar jag om inte det sitter en fyrstegad låda. En turbojet.
Det här är så underbart att de kunde få ihop de här toppventilmotorerna på ett sånt här sätt att de rör sig inte, men man kan ana att de går. Och här sitter också den klassiska luftrenaren som återfinns på många hot rods på senare tid. Ofta pinstripade och motivlackerade, men här sitter den på original Roman, en 331 från 1952. Vet du när den här kom till Sverige? I februari 03. Ja, det är ganska nyligt alltså. Jag köpte den själv i oktober 03. Då hämtade han upp till Luleå och då såg han för jävligt. Han var omlackad i USA, i metallet, dålig, klarlack, hängde stora blåsorna skitvatten på sidan på honom. Sen har tagit kommit så nära originalfärgen som möjligt på den där påfärgade gröna. Jag ser det, för visst kan vi ana att det här är originalfärgen på innerskärmen. Vi kan tro det, va? Ja, han är lite mörkare, men det är som du säger, det är ju nära. På rankingen får vi väl säga att Mercedes ligger med sina sköna bilar. 300 SL är det som rinner upp här. Och det här är en drömbil för många. Det här är många som önskar sig och vill ha. Och det är väldigt fräsch ut i lacken. Många den är alldeles nylackerad. Vi ska höra med ägaren här, om det möjligen är så. Den här antracit får vi köpa en till. Ser väldigt färsk ut. Hej. Jag är lite imponerad av Valerien här. Är den alldeles färsk? Nej, den är 19 år gammal. Den är 19 år gammal. Och det blir lite blandat här i kön, ser vi. Vi åker tillbaka till Amerika, till 1955. Och minns han, är det inte en Crown Victoria som rullar upp här. Och nu är det många som spetsar ögon och öron, för detta är en bil som vi har växt upp med, levt med, drömt om, kanske åkt i också som ungdom. Och sen försvann de och nu är de tillbaka på scenen igen. Ford Crown Victoria 1955. Ni vet historien bakom de här bilarna nu. För dig som är ny i gamet och är här för första gången så kan vi berätta att de här bilarna hade en gimmick som inte var så dålig. De hade glastak, vilket gjorde dem väldigt spacade och coola, särskilt 1955. Man kunde titta rakt upp och drömma sig bort i stjärnhimlen ovanför. Amerika ligger på en annan breddgrad. Nordamerika ligger söder om oss, som ni vet. Vi ligger ju ganska nära polcirkeln. Det blir varmt i USA. Och under de här glastakerna blev det också varmt. Även om man skickade med en gardin som man kunde dra för. Följaktligen kom det en hel del bilar till Sverige. Nu tillverkas det inte så många utav de här. Men 600 någonting kom hit, va? Ja, jag vet inte hur många som kom hit. Men 1999 stycken 55er tillverkades. Och 662 56 för dem. Okej, det var det jag for efter. 1999 stycken, nästan 2000. Ja. Och sen 600 stycken 56er. Det är försvinnande lite, precis mot bakgrund av vad jag sa tidigare. Att man kan plötsligt trycka ut 1 miljon bilar utav en årsmodell. Då förstår ni att det här är extremt ovanlig bil. Även om vi tycker att de här känner vi igen, så är det mycket ovanlig bil och ett mycket ovanligt skick. Men ni är duktiga på att skruva med de här kronvickarna, du och din kompis Ralf. Ja, och det är på garage numera också, så att, ja. Det har gått bra för dig på tidigare utställningar, vet jag. Och det är roligt att du visar upp bilen här igen. Hur mycket kör du egentligen med den här? Ja, förra året var det nästan 500 mil. Och det blir väl, jag får se hur mycket det blir i år. Det blir något mindre i år, tror jag. Ja, men det är rätt mycket ändå. Det finns de som kör 40 mil. 500 mil är rätt skav. Du åker omkring en del. Ja, det gör jag. Det ska ju utnyttjas. Vi har pratat om den här bilen tidigare. Den har varit nedskruvad ordentligt. Hur lång tid har det tagit för dig att bygga upp den här bilen? Ja, jag köpte den 97 och då började jag skruva säran och var klar förra våren. Då. Så det är knappt... Han är nästan 8 år, kan man säga. Ja, och det är en enorm finish på den här bilen. Jag har haft förmånen att få se den tidigare. Och här är det... Man brukar prata om överrenovering ibland. Så här fina var de inte när de kom ifrån bandet. Passningen var mycket sämre. Lackeringen var sämre.
motorrummet var inte alls i den härliga kondition som det är idag. Men det njuter vi av och bara tycker att det är en tillgång att få se en sån här pärla. Har du haft något fel på han sen du skruvade ihop honom? Om du skruvade i 8 år och satt ihop honom, då måste det väl hända en del grejer när man börjar köra? Ja, jag har haft urmotor och låda i vinter. Det var läckt lite olja och ja, men det är en liten genomgång som inte var bra då. Ja, så kan det vara. Ur med motorn. Hur känns det? Ja, inget roligt. Man måste vara så försiktig med liksom, noga, det ska vi ju törna mot någonting. Ja, förstår det. På en sån här bil så är ju verktygen det skitigaste. Och bilen är renare än verktygen. Jag vet hur det är. Man håller på att skruva slinter man med en ringnyckel så blir det ett märke i lacken under. Och det tycker man inte är sådär jättetrevligt. Ja, men nu rullar den igen och det är vi glada för, vi som får se den här. Är det här originalfärg på inredningen? Eller var den? Gick det att få den här rödvita inredningen? Ja, det är original det här som levereras från fabrik. Det är så? Du har inte gjort någon egen färgkombination? Nej. Det är coolt. Just rödvita är ju väldigt ögonfallande. Ja, det är ju fint. Ja, det är verkligen. Ja. Ford Crown Victoria. 1955. Det här är en 55-mans kromvicke som är ordninggjord. Ja, ställde ut den idag och fick ju andra pris och Pippe Choice då. Ja, vi var ju klar förra våren. Det har varit mycket roligt med utställningar och var ute och åker och glider då. Vad tycker du om träffen då? Ja, träffen är absolut är bra träff. Så det är, vi kommer tillbaka nästa år. Ja, vad härligt. Det är hobby på hobbynivå. Och så blir det en liten provstart också. Jajamän, det är liv i rakfyran här. En rekord här. Ja, det känner vi igen. Det är så här det brukar se ut när vi håller på med våra gamla bilar. En liten tjuvstart. Piggar upp. Vad snyggt genomfört. Du är välkommen. Det här är rätt stil. Titta på kronlisten på sidan. Och samma midja som på Buick från 57. Och panorama blir utan från sent 50-tal. Eken av kapslar. Ja, det här är en kille. Domarna är klara. Tack ska du ha. En liten behändig amerikanare. Om vi slarvar lite grann med språket. Och här sitter också en lejonpass. Den här bilen har ju allt. Utom gnista. Jag är nu då. Jajamensan, där börjar det. Och nu ska vi få upp ett bilmärke som inte finns. Brukar jag säga när det kommer till Soto. För det är ju så att som ni alla vet så har den här upphört att tillverkas. 1962 gjordes den sista till Soto. Och då var det faktiskt så att man försökte återkalla 62-orna. För ja, man ville helst avsluta produktionen med 61-orna. Men det ville ju inte de som hade köpt 62 år förstås, för att de förstod ju då att aha, här är någonting som håller på att hända och vi har en chans att få unika bilar. Så att 62-orna kom också ut så att säga och cirkulerade på marknaden, men de är inte många. Det här tror jag är 58, eller 57. Det stod och Firefly 1957 med en 325 motor. Välkomna alla ni som kommer in till träffen nu, det rinner fortfarande in bilar hela tiden, alldeles strax så ska vi ha Moped Rock Racing här bakom. Man håller på att göra en ordning för det. Under tiden så tittar vi på bilar. Ja, det låter jättenervöst. Det låter dyrt. Men framförallt så låter det mycket spännande när rutan kommer tillbaka. Hur lång tid tar det? Har de den här mallen i flera månader? Nej, nu var det här bygget... Nu
från att jag skickade mallarna tills att jag verkligen monterade rutorna så jag var precis som jag var jävligt nervös för att det gick nog 2 år innan jag monterade glasen från när jag fick tillbaka dem. Men det gick bra. De sköter det här på, om allting går som det ska, så tar 3 veckor ungefär. Grymt. Bra. Vi tackar Finland för det. Härliga hantverkare även på den sidan. Gjuter ut er alltså utom på våra befintliga inskickade plåtmallar. Ja, vi tog rutorna idag. Vi får ta någonting annat nästa gång. Det är alltid lika kul att se den här bilen. Och domarna är inte alls klara. Men jag tror att vi måste avsluta i alla fall. Här kan vi stå och drömma oss bort länge. Vi kan väl fråga, vad fick du idén till motorrumsdesignen ifrån? Ja, det var väl någon tankevurpa där. Det började faktiskt med att jag skulle ha några fräna ventilkåpor till den här motorn. Vilka andra sidor? Står du och filmar? Ja, hej. Nej, men det började med att jag skulle ha några fräna ventilkåpor till den här motorn. Och då visade det sig att det var liksom inte varje företag som hade ventilkåpor till just de här nyare L1-motorerna. Så jag tänkte skitsamma, de kostade 5000 spänn när de var för 2 kåpor, det tyckte jag var lite mycket, så gjorde jag på Cabros i plåt då. Och hade slutat faktiskt upp under vindrutan innan det var klart. Ja, vilka härliga tankevurper. Du får gärna göra flera sådana om det blir så här. Och jag vet att Ulf han håller igång och fortsätter att bygga. Och vi kommer att få glädjas åt den här familjens byggarkonst framöver. Det är jag säker på. Som gör en LT1-motor, alltså en nyare Chevrolet-motor, direktningsbrutad. Här finns en dator som ska prata med växellådan, som ska prata med hastighetsmätaren och så ska allt det här lira tillsammans. Så bara det är ingenjörskonst på hög nivå. Nu finns det, tack och lov, de som jobbar med det här och vi har en representant från det här på träffen som jag vill passa på att göra lite reklam för. Jag tycker den är en sån trevlig kille. Ett ögonblick. Du känner att du vill sätta in en modern motor i en gammal bil och tänker på en datorstyrd motor, då ska du prata med Custom Tech. Och han håller in i den här stugan rakt bakom scenen här.
Detta förstår en trea i fjol var vår hand i år. Han kallas Retro Riders, nummer 7 och nummer 11. Stefan och Retro Kjelle. Där kör vi. Och där har vi dem iväg och det är nummer 11. Vad är det?
ska det väl vara. Jag tror att du stämmer den här gången. Allt är klart från min sida. Varsågod! Bättre och bättre för varje år. Matfors. Retrovise. Kom från Retrovise för Sundsvall. Och också varit här 3 år i rad. Tjena, jag heter Hasse. Jag är president från Islanders. Andra året här. Kämpa piss för att komma hit med en gammal månadshot. Min fru som har krånglat jämt. Men nu är vi här och haft så jävla kul. Nu har vi, nu har vi 2 retoriders här också. Eller jag har en och en halv. Ja, det var bra. Men skitkul har haft. Det är det bästa vi gör varje år. Vi kan skruva och suga taskig bensin och skrapa moped. Men det går ändå. Tack så mycket. Hygg då. Det här är alltså original. Man har renoverat upp han, vet du. Man är helt nöjd. Man har köpt det bara skrot och så renoverar man upp han. Man bara skit alltså. Förstår du? Ja, det är helt fint. Husqvarna Sverige. Svensk ram. Helt svensk moped. Finns fan ingen svensk här. På vi. Så att vi helt plötsligt tror ju, när vi kom hit så tänkte jag, nej men gud, vi känner inte någon. Vi har ju flyttat härifrån men när vi var 16 år. Men helt plötsligt känner vi jättemånga. Så att det är liksom lite nostalgi för oss att komma tillbaka. Mm. Så är det. Ja, detta är ju... Tycker det är kul. Det är kul, bra träff. Snygga bilen. Mycket att se. Kul på dagen. Men kul nu då. Bra musik.
Påminner om en gammal handbroms på en buss. Ja, en lite traktor. Ja, lite traktor. Och här har du tagit direkt ifrån här upptagaren. Den här gröna du vet som man... Jaha, just det. Och böntallen? Är det Torbjörn Gräns? Jaha, är han här? Ja, det finns lite kändisar som har varit med på den här bilen. Torbjörn Gräns, eller på den här motorcykeln. Torbjörn Gräns alltså som har byggt V8 motorcykeln. Jag klarar. Du kan släppa den. Jag klarar den här Pontus. Och fy fan vilka tankar. Åh, vad starkt det är Pontus. Okej, jag dör nu. Så tung är jag inte. Så där säger man inte om tjejen. Även om hon är så tung. Det är nice. Jag gillar bilarna här. De är nice. Ja, jag tycker att träffen är jättebra. Jag brukar jobba här så att... Vad gör du? Jag brukar vara frukostvärdinna. Det är grabben, han har jobbat på det. Så ta 40 kronor frukost varje morgon. Lördagar och söndagar. Att när man köper en bil så ser han sig halvhyfsad. Så har du inte det. Och så brukar jag stå i kiosken och springa omkring ärenden och grejer. När man bygger en hot rod, det gäller att skapa harmoniska lösningar och få till det där lilla extra. Och här kan man ju blicka rakt ner i ett sixpack, ett treförgasar arrangemang. Som bara det kräver sin vagn att hitta och justera in, inte minst. Och de här hot rodsen, de byggs ju en mängd olika stilar. Från high tech till low tech till busbyggen. Till nostalgiska byggen och retro och allt vad vi kan kalla det för. Och i det här fallet så säger vår vän här, Sickan, eller vad ditt namn var? Gunnar Lindström, att det här är mer eller mindre en kulturgärning, och det kan vi hålla med om. För den här bilen har ett förflutet. Ja, den är byggd av Stickan och Sixten i Handen utanför Stockholm 1967. Den har stått på Marmorhallarna 1969 som utställningsbil. Och sen har jag stått 20 år i en låda mellan 1970 och 1990, och sen 1994 så har jag köpt den. Rustar den till nostalgi, 60-talsstil. Ja, Marmorhallarna, det klingar gott i våra öron, vi som var med på den tiden. Och läste om dem inte minst. Själv var jag aldrig ner och tittade där, utan man fick läsa om de här utställningarna. Och här ser vi Grove Flake på svart bas. Och det är ju som du säger, det klingar ju 60-tal. Har de här killarna sett bilen sedan du restaurerade? Jag har hälsat på Sixten Persson. Och han har provkört den och godkänt den. Han har gjort det? Det måste vara härligt att få se ett bygge som han har gjort själv återuppstå. Absolut. Jag tyckte det var roligt att se den. Och så fick jag ett klistermärke från hans firma. Hot Rod Center, som jag fick sätta vid på torpeden som hade suttit där på 60-talet. Ja, härligt. Cirkeln är sluten. Ja, ju underbart. Och det här är en plåtbil. De här återskapar, vi är så populära de här så att vi återskapar dem i plast. Men det här är en plåtbil, förstår jag. Ja, det är en orenoverad kaross till och med. Den kom från Norge 1965. Det hade ju varit skogsdrag, men det var väl om. Coolt, vilket intro, en bilstuta, dopplereffekten. Vi säger stort tack för att du visar den här mycket speciella bilen. En tidig hot rod, och vi får känna rötterna. Hot rod-rötterna. Ja, det var läckert. Ja. Det var en väldigt bra träff här ikväll i alla fall. Ja. Igår var jag ju inte här. Då fan ingår. Vädret duger i alla fall. Ja. Ja. Mycket fina bilar, bra folk. Det var ju lite mer folk förra året. Men ja. Det kommer en regnskur. Ja, det kommer en regnskur så att folk fegar ur. Men det får duga ändå då. Ja. Det är ju faktiskt en gnarp. Förmåga att slutföra det vi börjar med som är exceptionellt. Den saken är klar. Jag vet också att jag håller en del utbyggda. Och
det t-shirt. Kan du köpa en t-shirt eller? Jag har Cadillac Fleetwood, Rogan, bästa som finns i Cadillac-väg. Jag har tävlat här idag, men jag tror jag åker på Pöppel och Mercedes. Därför är det välkommet att få upp dem emellanåt. Vi har haft en Pontiac från 58. Men det här är ju någonting helt annat. Du ser alla åker var. En Firebird från det magiska året 1970. Då hästkraft skriver ett stort resultat. Men i den här solen så kolla på fram på hjulen där fram till exempel. Fantastiskt härligt att se. De är tillbaka. De här järva flakebackerna som var borta så länge. Men nu får vi njuta av dem igen. Men så här är familjen Karlström som äger den här bilen. Jag har sista bilen för idag. Det finns att köpa sådana här bilar. Och det har blivit en Kiruna Cup utav det. Igensetsade dörrar. Man får hoppa in. När byggde du den här? Ja. Okej, när du har köpt den. Det finns, ja. Inspiration, bakvingarna är ifrån, glutar lite grann som på kallad 59 måste jag säga. Den stros. Du, det är 40 vid. Vi tar en hoj till avslutning. Tack så mycket. Ha så trevligt i Västerås och var rädda om er. Hej. Everything rolls som Mangset. Äntligen träff i Gnarp igen. Och vi bara längtar till nästa år igen. Nu är det bra, slö igen. Och kör upp en gammal fin hoj. En enstonka. Jag vill ha en sån här och åka och bada på. Tänk att ha en sån här istället för en EU-moppe och smyga omkring på. Det är väl härligt. Och vilket skick. Orenoverad. Nej. Han är renoverad. För han såg nästan ut som att han bara har tagits ut ifrån bagarstugan. Nej, men den har väl åka. Ja. Vilken årsmodell? 53. 500 kubik, eller? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Stel bak. Det var så. Det jag sa från 1953. Enstonka. Det är ju en klassisk, härlig
cykel som kanske har angått här i trakten, eller? Ja. Vad kostar en sån här hoj ungefär? Du behöver inte säga vad du har gett för dem. Men... ja, visst. Ja, hörni, vi har haft en härlig dag här i solen. Vi har hållit på sedan klockan 11. Det blir 5 timmar bilskådning. Och tackar er för som har visat intresse och hängt med på det här till och från. Och som en extra option så ska ni få ett extra godisregn. Vi sa att det var regn 1, 2, 3. Men nu säger arrangörerna, vi kör ett godisregn till. Klockan 4.00. Det här är en härlig publik. Vi ska ha all heder. Tack ska ni ha. Kanonträff, mycket fina bilar, fina flickor, allting. Allt vad en träff kan ha. Ja. Eller vad tycker du? Jo, det blir bra. Hej, Håkan Hallberg heter jag, kommer från Sundsvall. Här är min bil, en Oldsmobile 65 Dynamik 88, tagit in den i år. Kommer ifrån Seattle, Tacoma närmare bestämt. En ägare före mig, helt originalskick, finns inte så många här i Sverige. 4 eller 5 stycken. Tyckte det var roligt att få visa upp den här i Gnarp idag. Kanonträff, lagom stor. Allting jättebra. Lite otur med väder har vi haft, men nu är det ju kanon som ni ser igen. Så nu hoppas vi på en trevlig kväll i glada vänners lag. Toyota MR2, en årsmodell 00. Liten rolig leksak, mittmotor monterad och ja, ungefär 50-50 vikt på den fram och bak och kul bil, drygt 1000 kilo. Första gången jag är här på träffen i Gnarp, men det verkar jäkligt trevligt och kommer säkert tillbaka. Inte börna. Hoppas att det blir större och bättre till nästa år. Det är bra i år, men det blir nog bättre, större. Vi hoppas. Trevligt folk, bra miljö. Ja, det är allt som man kan önska sig. Lagom. God mat. Ja, det är också. Solsken varje år. Ja, i nästan så. Per-Ove Bergqvist. Ja, var det tredje året i rad nu? Ja, jag i varje fall. Och även Bengt Erik har varit här i 3 år. Och det här är min bil där och Ford Mustang. Ja, 65 års modell är det. Ja, tillställningen är väldigt trevlig här måste jag säga. Synd att vädret blev dåligt, men det är bättre just nu. Det är jättebra faktiskt att kunna starta en sån här grej så nära runt omkring. Och det blir bättre med åren. Så att det... Och sen ska det ska ju vara en riktigt stor bil, det ska vara en lång bil och det ska vara en Cadillac. Ja, han kom hem för 2 år sedan från USA. Och registreringsbesiktas för 2 år sedan. Och har ju motorrenovering. Total. Alla lager bytta, bakaxel renoverad.
sätena omklädd. Nu är det lack och lite små diverse mindre jobb kvar. Fast det finns rätt mycket. Det kan aldrig bli sämre, det blir bara bättre. Det blir bara bättre. Jättebra. Absolut från de bättre träffarna man kan åka på. Vi är lika imponerad varje gång som vi är alla tre gångerna. Vi har en sak som vi saknar. Har du flyttat på det? De har ingen toalett här uppe. Toaletter, det är väl vad som borde... Sen uppe skulle vara bra. Är de duktiga på att lyssna på kritik från år till år, men toaletter, det skulle man inte se. En dassvagn här uppe på åken skulle vara perfekt. Ja. Resten är kanon. Kommentarer är fin. Det finns ingenting att säga. Det här är helt enormt. Allt är perfekt. Jag skulle vara faktiskt första året jag hit och ja. Jag kommer nog hit igen. Det var skitbra. Jag var här från första året och det är helt suveränt. Jo, men det här var kul. Det här var trevligt faktiskt. Lagom kan man säga som en sammanfattning. Lagomt avstånd. Lagom stort, lagom väder och som mellanmjölk. Har ju några veteranvagnar där nere. Jag lär skriva på tröjan. Det är lite reklam för campingveteranerna här också. Träffen är bra, han bara inte han blir så jävla mycket större. Nej, det här är perfekt size alltså. Det är det som är risken med allting, att det växer. Vi höll på skoj och sa att nästa år får de slottan där och ängen också. Ja, men det är inte mycket ändå eller? Jag menar, nej. Som allting annat. Första året vi var hit, så var det bilar ungefär till hälften. Anders och jag var ensam Bollnesbo här då, från klubben. Första året? Ja. Och sen kom vi, men då... Andra året lurar vi med er. Hell Merkel, 66, 2000 exemplar tillverkade, ja inte ens där. Där har Merkel, andra sidan. Ja, men den där gärna ser tillverkade. Har vi någon Elvis fans här i kväll? Jag köpte den här. Jag har inte fått en sån. Just move on.
Det här är en jävla bra bilträff. Mycket bilar, mycket musik. Man dricker öl, man träffar folk. Kanon, säger jag. Fint väder. Det är knappt. Kan det bli bättre? Nej, kan det inte bli. På andra plats så har vi i klass 2 när det gäller motocross racing Retro Ante Push Monza 84. Välkommen fram. Att mota priset. Retro Ante. Här har vi han. Då ska vi se om det är Retro Kjelle. Har han också en hämtare eller är det verkligen så att han kommer själv? Första pristagare i klass 2. Synd upp 74. Ja visst, publiken är med. Ovationer och grattis. Precis. Då ska vi köra klass 1 Poppet Drag Racing. Och där har vi på tredje plats en Vespa 50 kubikare från 1967. Robert Hjort. Tjing tjing. Den får du. Visst. Körde in på en tredje plats. Det är gott. På andra plats i en Synda från 1975 med 70 kubik cylinder och 20 kubik 20 mm förgasare antar jag. Rickard Pettersson Bredin. Kanon. Ja, det blev lite syskonkärlek. Vad säger ni då? Åh, oh, vad jobbigt det där var! Bra, Rickard! Ja, just. Och första plats. En Synta 73, 70 publikare, Bing 22 och expansionskammare Mats Ramqvist. Jaså, det är så. Okej. Okay. Jajamän. Härligt att ni har varit med och kört här bakom. Det ger en helt ny puls till det hela. Eller ny, den har varit med hela tiden. Men det ger en bra puls till det hela. Lite drag racing här bakom scenen. Det gillar vi. Sen har vi också röstat på årets favomoppe. Och det är ju, som ni säkert har förstått, den här skönheten som har skulle mycket väl kunna platsa på att köra upp på rampen. Och jag har fått prata lite grann. Men en dödskalle som luftinsug. Ja, det är suveränt. Vinnare årets favomoppe. Retro-Pelle, nämligen Pelle Kristoffersson. Jo! Ja, tufft bygge. Kanon, tack så mycket. Snygg hoj, platsat. Går ju rätt in i hjärtat på bil- och motorcykelfantaster. Då kör vi trean i shopper och motorcykelgänget här. Ska vi se hur de har tagit sig. Vi hade ju en hel klunga med sköna byggen, tvåhjuliga byggen här. Och nu ska ni få veta hur det har utfallit. På tredje plats vill domarna ha en Harley, förstås. Det var en hel del Harleys här. Och det är Stefan Real Flames lackade hoj. Yes! Stefan, grattis! Visst! Och flickan slack där borta, fick tredje pris, även hon får känna sig delaktig i detta. På andra plats, en Shopper Revolution från 99. Från 99. Den här rödflakade långgaffeln, Jonas Eriksson. Tror jag den står. Ja visst. Rödflake var alldeles utomordentligt perfekt här i solen. För en liten stund sedan. Du har blivit lite rödflakad du med. Ja, oh, snyggt. Härligt. All right. Okej, okay, fel utav mig. Var är du någonstans? Jonas, kom tillbaka. Det har varit en lång dag. Det här är det som inte får hända, men som i alla fall har hänt. Men vi ska nu få premiera första pristagaren Jonas Eriksson. Så är det. Vi byter. Så var det. Fel av mig, jag ber om ursäkt. På andra plats, Dan Andersson. Jajamän. Early Shovel. I koppar och guld. Dandy! Ja, det var han som ville ha den lite grövre looken på det hela.
En applåd Dan Andersson, tvåa. Då har vi hoppat till 60-talsklassen. Vi tar dem i ordning här som de står. Om ni funderar varför vi rycker fram och tillbaka i klasserna, det gör väl ingenting. Det tror jag vi klarar av. Nu alltså från shopper och motorcykel till 60-tal. Och här på tredje plats så ska vi ha en Corvette från 1968. Det var den här blåa drömkorvetten med Big Block 427. Per Olof Persson, Bjuråker. Yes. Det var han som ringde upp och la ett bud. Take it or leave it. Och direkt ända fram till en tredje plats. Domarna gillade din maskin. Ja visst, jubel ifrån publiken. På andra plats så ska vi ha en europé. Det gillar vi. Det är bra att vi får en bredd och en spridning på dessa bilarna. Och ni ska faktiskt få häpna över den här svindyra BMWn från 1967 med Bengt Nord bakom ratten. Välkommen fram. Andra pris idag. Yes. Ni som inte var här då ska veta att vi häpnade över denna BMW som alltså har en fantastisk prislapp som låg i 100 spänn dyrare än Jaguar. För denna BMW. Vad kul, det gick bra Bengt. Många fina bilar här. Domarna har haft ett styvt jobb. Under 5 timmar så har vi bedömt och sorterat. Och nu har vi kommit fram till nummer 1 i 60-talsklassen. Då är det frågan. Vem är det som går hem med den största bucklan idag? Jo, den ska en skeva ägare ha. En Big Block. En Chevy Camaro. Sven-Åke Olsson ifrån Sundsvall. Välkommen fram. Sven-Åke Olsson, ja det är mycket Big Block idag. Det blev en Corvette på tredje plats och en Camaro på första plats. Och det var den här orörda bilen som tog 4 år att köpa. Sådär, bra kämpat. Kom det terrängskvätt? Vi är i klassen 50-tal, den stenhårda klassen som innehåller också bilar ända ner till 20, 30, 40. Och på tredje plats så vill domarna ha en Chevrolet Stepside från 1949. Oj, jag trodde det var Forden, men det var skeva Stepsiden från 49, treväxlad. Mats Nilsson, välkommen fram. Den gröna skönheten, han som skulle köpa en Studebaker men som kom hem med en pickup. På andra plats så ska vi ha en Ford. Och det är inte vilken Ford som helst, utan det är en sån här Ford som många har ett förhållande till, nämligen Crown Victoria. Och vinnaren heter Sven-Göran Lundin. Andra plats. Ja, det är inte bara Kromen som har en fanclub, det verkar Sven-Göran ha också. Ifrån Sundsvall. Första plats då? Ja, det är en kille som vi har sett här förut med sin bil. Alltid roligt att se, han återvänder och hans bil är svår att slå. Det är bara så. Vi får en vinnare som heter Lennart Larsen, Saltsjöbo. En Cadillac 58 röd. Lennart Larsson, du har gjort det igen. Överraskad, men kommer här. Cadillac 58, den röda, som kommer tillbaka nästa år, hoppas vi, med 3-förgasarinsug. Och så får vi en liten dusch. Men det tål vi. Då kör vi tredje plats i Rodden Custom. Och där ska vi ha en Cadillac också. En Coupe de Ville från 1962. På tredje plats, Jan Nilsson, Sundsvall. Janne, välkommen fram. Det blir en buckla idag med. Ja men Janne. Han har så fullt i sitt garage, men det får säkert plats. Ja, det är bra. Coolt. På andra plats, Cadillac Coupe de Ville 56. De här grabbarna kämpar med varann. Det var Janne som drog det längsta strået för några veckor sedan. Idag så är det Ulf Kusendal på andra plats. Välkommen fram, Ulf Kusendal. Bang boom.
Visst. Och på första plats så har vi i detta stenhårda gäng, det är inte lätt att gå upp mot de här grabbarna och tjejerna som har jobbat med de här bilarna. Och på första plats så har vi idag en Ford F1, Bengt Svensson! Tar första priset. Det var den här fantastiska Ford pickupen som kunde ändra skepnad, hydrauliskt, mekaniskt. Här kommer han. Bengt Svensson, dagens segrare. Street Machine, andra plats. Dodge Challenger 70, Daniel Gunst. Ursäkta mig, från Gnarp. Daniel Gunst, Challenger. Visst. Och då undrar ni, hur ska du då, vem är det då som är etta? Och det är Dodge Charger med 528 Hemi. Leif Berlin, också från Gnarp. Han tar den också. Det är bra det. Mopar-gänget. Vi får se om det finns en trea i den klassen. I så fall återkommer vi till det och kör vidare. 70-tal. Och där har vi den här jättefina bilen som har stått mest garagerad och som är väl underhållen av Göran Olsson ifrån Bollnäs. En 73a Cadillac. Välkommen fram. Göran Olsson! Ja. En promenad i regnet gör ju inte ont när man får kram och pris och buckla och allting. Tack så bra. Ja, vad roligt säger han. Roligt att ni är med och leker med oss här. Och tar del av de här priserna på andra plats då. Vi befinner oss i 70-talsklassen och där har vi faktiskt en 123 GT Östen Nordström. Nu är det dags att komma fram och få pris för bilen som har en ägare, nämligen Östen själv. Han köpte den, har gått 22 mil och har kvar sin 123 GT. Helt orörd. Ja, den är upprenoverad och uppsnyggad, den är där underhållen. 48 000 mil. Och han är definitivt överraskad, men här kommer han. Fimi, Össen, Nordström. En applåd. Ja. Volvos värde var här. Då ska vi se. På första plats i 70-talsklassen så har vi också en bil som har stått i påse kan man väl säga. Oj, swish, pang, boom. En Mercedes från 1987, det var den här bilen som hade ägts av han dansbandskillen som sjunger Elvis covers. Och han heter inte så här, men ägaren till bilen heter så här. Niklas Blomqvist, Insjön. Välkommen fram, Niklas Blomqvist! Mercedes, 1987. Okej. Okay. Vi ska ha en trea i Street Machine. Och det är, ja just det, en Ford Galaxy med den här Boss 429-motorn. Jimmy Skoglund! Välkommen fram! Och hämta pris. Tredje pris i Street Machine. En Ford och två mopar i den här klassen. Ja. Gratulerar! Ja, då tar vi årets råttsoffa. Det har ni varit med och röstat på. Och ni vill ha fram då den följande. Ska vi se om vi hittar den här. Jo, oh, här har vi den. Det är den här bilen som var den sista som rullade fram. Och årets råttsoffa kommer här. Nisse och Pierre Söderlund. De ska åka till Power Meet om en vecka. Ja, visst. Livsfarligt att gå nära den bilen, du. Ja, det verkar lugnt. Nisse och Pierre. Amen. Och tidningen är med. Vi ska ta den här. Ifrån B-Sport Classic så har vi gått runt här. Vi har haft en löpare ute och vi har utnämnt bästa raggar
hans fack. Jag har haft en löpare ute som har tittat på hans fack här. Och ni har säkert fått besöket av henne. Många av er har varit grävt i hans fack. Och följande är vinnare. En Opel Ascona som står där borta. Ägare Jimmy Olsson. Välkommen fram. Jimmy Olsson. Och nu ska ni få höra vad som fanns i hans fack. Säkringar, skruvmejsel, skruvar, brickor, kudde till kylaren, knapp till sätesvärmen. Hans fack. Och har man så mycket grejer i hans facket, då får man en hel årsprenumeration på tidningen Bilsportklassik i dånande hagen. En applåd för Jimmy Olsson. Det här kommer ni inte att glömma. Nej, det kommer inte jag kommer att glömma det här. Vi kör People's Choice, denna bil vill ni ha som segrare overall, stora bucklan. Sen ska vi också dela ut lite priser om ni vill stå kvar i regnet. Vi kör på som vanligt, som väntat. People's Choice alltså, den stora tunga, går till Sven-Göran Lundin! Crown Victoria 1955! Och regnet tilltar. Sven-Göran i regnet, 100 meter. Joggning. De älskar den i bil, folket. Nu har de tryckt ihop sig. Hej, Håkan Halberg heter jag. Jag har tagit in den här Olds 65 Dynamik 88. Han är en av de få som är intagna i Sverige. Och jag förstår kan det finnas mellan 3 och 5 stycken idag. Han som ordförande i Olds mobilklubben har väl en... Så vet jag en till och så är det min då. Bäst det flyter, man kommer skrika åt det där. Ja, vi ska titta på 60-talet.